Ja, men jag är lite ryssar här i salen. Så det är jätte härligt att få vara på Europakonferens igen. Och den här veckan är ju liksom en del av livet, inte sant? Och få vara här, vet inte hur många år. Det måste ju vara, ja, sen jag gick bibelskolan 96. 86, ja. Så jag har varit där varje år. Och det är lika härligt varje gång. Alltså Gud är gränslös i sin godhet, i sin nåd, i sin visdom. Och ger och ger och ger åt oss. Så när vi kommer så här, så viktigt att vi kommer med förväntan att just det här året, just den här dagen, just det här mötet har Gud någonting för mig. Så och väldigt kul att komma och representera Ryssland lite också. Ryssland är ju ett härligt land. Amen. Och fotbolls-VM har vi haft. Och fotboll kan vi spela i Ryssland. Det var många som inte trodde det innan VM började. Men det gick ganska bra både för Ryssland och Sverige. Ja, men så vi hade ju i första matchen i VM, så om ni såg den, Ryssland mot Saudiarabien. Och Ryssland var 5-1, det blev till slut. Och nästan ingen som trodde vad som hände. Men jag visste... Jag visste såklart vad som hände. För den morgon så hade våra, alltså baborskar, alltså farmödror och mormödror, de hade bönemöte. Och de bad för anfallarna, för försvararna. De placerade Herrens änglar i målet. Så inte, stackars. Här är de. Så det var inte lätt att göra mål på Ryssland. Det var inte. Och sen så, jag tror jag har en bild här. Denis Chernyshev, en av världens bästa fotbollsspelare och en väldigt härlig broder. Flera av de ryska spelarna är kristna, ja, Denis bland annat. Och lägger ut jättefrimodig på sociala medier, lägger ut om Bibeln, bibelversar om sin kristna tro och uppmanar och tro på Herren. Så det var väldigt, väldigt härlig och rolig sommar i Moskva. Och i våran kyrka då, så har vi en sån här, så en stor skärm där vi visar flera av fotbollsmatcherna. Och fick ungdomar eller vem som helst fick komma dit och ta med sina vänner, titta fotboll och vara i vår kafeteria, och så berättar vi dem om Jesus. Och många, många blev frälsta också i Moskva under sommaren. Så har du inte varit i Ryssland så är du hjärtligt välkommen. Alltså Moskva är bara en jätteunderbar stad. En stark stad med starkt inflytande. Och få vara där och känna Herren är en väldigt, väldigt stor glädje. Vi har ju många ryssar här också på konferensen. Aruski, vigde, vårt islambog. Amen. Så vi har... Och vi tror på och vi lever i ett ständigt utvecklande vänskap mellan Uppsala och Moskva, mellan Sverige och Ryssland. Och Gud har bara en familj, han har bara ett folk. Och inte minst vi i Livets Ord, vi känns så jättestarka band till Livets Ord-familjen. Och nu är pastor Joakim hemma och vilar i förmiddag. Men Maria är så glad alltså för möjligheten att komma hit, vara med och dela. Och Rune och Christian och alla vänner här. Vi är ett lag, vi spelar på ett team. Och om arbetet i Moskva så kan man säga att Gud har varit, det har varit ett väldigt gott år. Församlingen växer, arbetet breddas. Och vi har, som Rune berättade, vi har en kyrka i centrala Moskva. Där har vi 1200 platser. Och den har varit totalt överbokad i många, många år. Jag har 5 gudstjänster, som Rune sa, varje helg. Och så har vi massa andra möten också. Och vi behöver verkligen mer plats. Vi behöver en kyrka till i stan. Och inte minst ungdomsarbetet växer. Vi har ungefär 1500 ungdomar som kommer till församlingen. Och vi behöver göra mer med dem och för dem. Så för ett par år sedan så började vi samla in pengar till en ny kyrkbyggnad. Och till, som vi kommer att kalla ett ungdomscenter. Och för att få lite fart på det där så har vi ett projekt nu på hösten. Som jag bara vill att du ska vara med och be för, om du känner för det. För att vi har tänkt på det länge, måste göra någonting för att få liksom lite liv och uppmärksamhet runt det här. Så när jag kommer tillbaka till Moskva, då skickar jag min motorcykel nästan bort till Japan, till Vladivostok. Och så flyger jag efter och så ska jag köra min motorcykel genom hela Ryssland.
nonstop från Vladivostok till Sankt Petersburg. Det är över 1000 mil utan någon vilodag. Köra genom hela landet. Och varje, jag tror vi har ett kort på det där också. Ja. Så det är alltså från Japan till Finland. Och på ryska vägar. Yes! Och så ska vi ha alltså, i alla fall 2 tv-stationer i Ryssland ska följa med och filma och hur det här går. Jag ska ha med mig en av våra pastorer, Sergej. Han fick körkort på motorcykel i förrgår. Håller på att träna. Så. Och så överallt dit vi kommer, i alla de här städerna, så ska vi stanna, ska vi samla ungdomar och säga någonting om kristet ungdomsarbete. Och så ska vi då samla in pengar. Och så vi tror det är mycket publicitet, inte bara i Ryssland men i andra ställen också. För att Ryssland är öppen för evangelium. Och vi vill bygga, jag tror vi har en kort till här. Med motorcykel har vi inte det. Och där har vi motorcykeln, ja. Och så har vi ett kort till på vad vi vill göra. Om vi vill bygga ett ungdomscenter. För att vi ser att så väldigt, väldigt många ungdomar som blir frälst i Moskva. Och vi vill träna dem och skicka ut dem. Och det är så, vet du, jag läser, alltså man läser den här kristna sajter ibland om vad som händer i världen. Och läser om en del ställen i världen där man stänger kyrkor. Och de säljs och blir shoppingcentra och lite olika. Och så tänker jag så, här har vi inte plats i kyrkan. Och det är ju fantastiskt att det är så också. Amen. Att kyrkan är för liten. Och då tror vi Gud att det finns det mer, då finns det fler byggnader. Så vi kan fortsätta att göra det Gud har kallat oss att göra. Den här församlingen har ju varit med. Arbetet har växt ut från den här församlingen och vi är ju tillsammans i allt det vi gör. Så vi tror verkligen på Guds nåd, Guds favör över Ryssland och över ryska ungdomar också i många, många år framåt. Amen. Låt oss ge Herren en stor applåd. Amen. Och så är ni med och ber för oss. Amen. Från 27 augusti och 20 dagar framåt så ska vi åka. Och Herren var med oss hela vägen. Amen. Ska dela någonting med dig här på förmiddagen. Det är ju som på en sån här konferens att det är många olika möten. Igår kväll var ju jätte härlig kväll. Och när jag bett om vad Herren vill att jag ska dela. Så det är en sak som bara har legat i mitt hjärta hela tiden. Lite annorlunda kanske. Men någonting som mycket del, en viktig del av mig själv. Hur jag tänker som kristen, som pastor och som ledare. Och det har med tro och ödmjukhet att göra. Alltså vi är ju trosmänniskor. Vi kallar församlingarna våra trosförsamlingar. Och om du var där igår kväll så kände ju den här trosandan. Vi ska tjäna Herren, vi ska predika evangelium. Vi tror på förändring, vi tror på väckelse. Och tro föds hos Gud in i människors hjärta. Men tro och ödmjukhet är en del av den samma guden. Är en del av det samma flödet. Och det är så viktigt för oss som verkligen sträcker oss efter tro. Och förstår hur viktig ödmjukheten är. Och hur den verkar i tron och gör tron stark. Och ödmjukhet har såklart med mycket att göra. Men det har väldigt mycket att göra också med våra relationer till varann och till människorna som är runt omkring oss. Jag ska dela lite tankar om det här på förmiddagen. Och ska använda Moses som ett exempel. Moses var ju en man, en trosman. Han var ju en väldigt, väldigt stark ledare. Med en väldigt stark personlighet. När han konfronterade farao och sa att vi ska ta ut folket ur Egypten. Farao sa nej, så sa Moses ja. Farao sa nej, men Moses sa ja. Så höll de på länge i flera kapitel. Och till slut så säger farao, okej, ni får åka. Ta med er alltihop, ta med er barna alltihop. Bara lämna bara kvar kossorna. Och så säger Moses, inte en klöv ska vara kvar i Egypten. Vi åker inte utan kossorna. Han var en tuffing Moses, det var han. Och han var det som tog staven och delade Röda havet i 2. Så folket gick över. När folket senare byggde guldkalv, började tillbe och dansa runt den. Och Moses såg det, så säger Bibeln, han tog en slägga och gick in bland folket. Medan de sjöng och tillbar den här kalven. Och ensam så slog han in i backen. Krossade den till stoft, står det i Bibeln. Alltså de kunde ju slå ihjäl Moses med en gång. Men han var totalt orädd. Och var en väldigt, väldigt stark personlighet. Men ändå så står det om honom. I 4:e Moseboken, 12:e kapitel och 3:e versen.
att Mose var en mycket ödmjuk man, mer än någon annan människa på jorden. Och jag har läst mycket om Mose, så jag är fascinerad av honom. Och det är, så, är verkligen så, så att styrka och ödmjukhet går tillsammans. Och du behöver inte välja mellan tro och ödmjukhet. Du behöver inte välja mellan ödmjukhet och styrka. Men där det finns sann styrka, det finns också sann ödmjukhet. Och det finns mycket vi kan lära oss, för exempel av Moses. Och därför så ska jag läsa två historier för dig nu på förmiddagen här om Moses. Och den första hittar vi i andra Moseboken, det 18 kapitlet. Och så två sanningar om vad ödmjukhet är och hur ödmjukhet verkar tillsammans med tro och med styrka. 18 kapitlet och i den 13 och 14 versen läser vi. Följande dag satte Moses sig för att döma folket, och folket stod omkring honom från morgonen ända till kvällen. När Moses svärfar såg allt han gjorde för folket, sa han: vad är det för bestyr du har med folket? Varför sitter du här ensam medan allt folket måste stå omkring dig från morgon till kväll? Och så kan vi läsa vers 17. Då sa det Moses svärfar till honom: ditt sätt att arbeta är inte bra. Både du själv och folket som är hos dig blir ju uttröttare när uppgiften är alldeles för tung för dig och du kan inte klara av den ensam. Amen. Först jag vill säga är att ödmjukhet är att känna sin egen begränsning. Du kan inte göra allt och du kan inte göra allt du vill. Till och med Moses, han ville göra mer än det han kunde. Och han behövde, här kommer ju alltså hans svärfar då, Jetro, kommer till honom och pratar med honom och så säger: alltså det du gör, det är inte rätt. Och på något sätt så tänker Moses för stort om sig själv. På något sätt så försöker han att fylla platsen till flera människor. En plats han inte var kallad att fylla. Och han var tvungen att ta ett steg tillbaks och förstå att om jag ska tjäna Gud så måste jag också släppa till andra. Om jag ska tjäna Gud, så som det var sagt här i pålysningarna, så allt jag gör för Gud gör jag tillsammans med någon annan. Och förstå det krävs ibland lite ödmjukhet av oss, för att vi vill gärna klara själva. Vi vill gärna liksom få ting gjorda. Men i Guds rike så är all tjänst, allt arbete är i teamarbete. Och jag tänker så här när jag tänker på församlingen. När jag tänker på kristet arbete, att Gud, han manifesterar sig själv och sin egen karaktär i hur församlingen växer och hur den byggs. För att Gud, jag tänker alltid så här: Gud ger ingen allt. Han ger mig bara en del. Och så ger han Oleg en annan del. Så ger han Alexej en annan del. Och så är det i församlingen. Så är det i familjen. Han gör inte det, för att Gud är en och Gud är tre. Gud är en evig harmoni av gemenskap, av kärlek. Och på något sätt måste det manifesteras också i hur jag tänker om mig själv. Det står i Predikaren, det 4 kapitlet och den 9 versen: bättre två än en. Säg bättre två än en. Och det kan ju kännas lite självklart när man säger det så där. Men det finns också väldigt djup sanning i det, i hur Gud arbetar. Så när han ska ge styrka, när han ska ge nåd, smörjelse till en uppgift, till något speciellt, så delar han upp det. Och så ger han en del till mig, och så ger han en del till någon annan. Och min förmåga att förstå det och arbeta med andra människor, det avgör hur mycket frukt jag kan bära för Gud. I första Korinthierbrevet, det 12 kapitel, så står det, så jämför Paulus församlingen med en kropp, och han säger att ögat behöver foten och foten behöver ögat, och ni måste lära er att jobba tillsammans. Och när vi läser om församlingen på det här sättet, så kan vi tänka att det här är väldigt praktiska och goda råd till hur man kan jobba tillsammans. Eller så kan vi tänka att det här är Gud välbehagligt. Att jag behöver att böja mig och förstå det saker jag inte kan. Det är saker Rune gör bättre än mig. Det är saker som är givet till andra. Och när jag kan släppa till dem, när jag kan spela med dem, när jag kan arbeta tillsammans med dem, då blir folket välsignat.
För att det som händer här när Moses håller på där från morgon till kväll och har counseling med församlingen, att de lider. Alltså de står i kö. Är det någon av er som gillar i kö? Gillar att stå i kö? Vi i Isolfamiljen är inte välsignade med den gåvan, det ska jag lova dig. Och nu står det ju inte så här, så nu vet att nu lägger jag i lite själv. Men man kan ju tänka sig att Moses tyckte han var duktig själv. Tänk vad jag jobbar. Vilken hjälte är. Här sitter jag från morgon till kväll och har counseling med församlingen. Och det har aldrig varit någon som har jobbat så hårt som mig. Kanske han tyckte han var jätteduktig. Och så kommer svärfaren och säger, det du gör är inte bra. Vadå inte bra? Jo, för att kanske det var så, även om Bibeln inte säger det direkt. Kanske det var så att Moses behövde inte bara lite praktiska råd. Moses behövde att ödmjuka sig. Och förstå. Det är inte gett mig att göra allt det här. Om jag kan ta ett steg tillbaks så blir folket välsignat och arbetet blir starkare. Amen. Och jag är säker på att det finns människor här i förmiddag som Gud vill röra vid. Gud vill visa dig någonting på det sätt som du arbetar. För det första så är det så att ingen av oss ska göra allt vi tänker på. David sa, jag ska bygga ett tempel till dig Gud. Och så sa Gud, nej, ska du inte. Ska du bygga något tempel till mig? Ja, men det är ju jättebra att bygga ett tempel. Ja, men du ska inte göra det. Håll på med dina krig. Var en general, jag har kallat dig. Så ska jag få någon annan till att bygga ett tempel till mig. Apostlagärningarna är 16 när Paulus ut och reser. Och han försöker åka till Bitynien. Och Mysien står det i Bibeln. Och så säger den heliga ande, nej. Ska jag inte åka dit? Ja, men hur kan det vara fel att inte åka på missionsresa? Ja, därför att jag har inte kallat dig att göra det. Om du försöker att sprida ut dig över för mycket så lider hela arbetet. Ja, men jag ska ju frälsa betydningen. Nej, det ska du inte. Gud ska frälsa betydningen. Amen. Och han vet hur det blir gjort. När Jesus skickar ut lärjungarna i Matteus 10 så säger han, gå inte till Samarien. Men hur kan det stå i Bibeln? Gå inte till Samarien, så gå bara till Israel. Samariens tid kommer. Och så är det ibland när vi tjänar Herren. Att förstå, var är jag och vad ska jag göra? Och så är det i tjänsten också att, en annan sida är att samtidigt som vi betjänar människor, som vi gör det Gud har kallat oss att göra, som Moses gjorde, han fortsatte ju såklart att ha counseling och rådgivning och döma folket efter det här. Så var det en annan sida. Som Gud visar honom. Att du måste också träna någon samtidigt. Du gör inte bara tjänster. Du arbetar inte bara. Samtidigt så måste du ta det Gud har gett dig. Investera i någon. Träna upp någon. Be för någon. Då blir folket mer välsignad. Och kanske var så att Mos måste förstå. Ja, alltså jag är duktig och jag är ledare. Men här finns andra. Och jag, och bara jag, kan öppna dörren för dem. För jag är ledaren här. Så måste vi tänka om vi vill bära mycket frukt för Gud. Amen. Som vi pastorer, vi och ledare, vi predikar mycket planlägger och ber. Men jag säger alltid till alla pastorer, samtidigt som du predikar, samtidigt som leder församling, måste du alltid ha ett team som du tränar. Du måste lära från Herren. Lära från Jethro. Tjänst är inte bara att göra om sig. Tjänst är alltid att träna upp någon. Om du är en cellgruppsledare, tänk på samma sätt. Gör inte allt själv. Aktivera dem i cellgruppen. Dela ut uppgifter. Få med dem i vad som händer. Och ni kommer att göra mycket, mycket mer. Vet du, att träna för det är ju... Alltså, vi har ju ibland så här mötessjuka. Alltså, vi ska ju ha möten hela tiden. Och det är bra, det är viktigt. Men om du är pastor och du ser en grupp människor. Alltså, du behöver inte alltid liksom sätta dig ner. Nu sjunger vi en sång och så ska jag säga er någonting. Alltså, det finns annat att göra också. Nästa vecka här så, när konferensen är över. Så åker jag med våra huvudpastorer i Ryssland. Åker vi till Tyskland. Och så har vi en veckas semester tillsammans. Och bara ha det roligt. Och skrattar åt alla dumheter som vi gör. Och åker på sightseeing. Och bastar. Och bara har det roligt en hel vecka tillsammans. Förra året åkte vi till Norge till Oppdal en hel vecka. Och vandrade och snubblade och ramlade i fjällen. Tillsammans med de här pastorerna. Inga möten alls. Och så bygger vi
ett team. Vi bygger en gemenskap. Vi blir vänner med varann. Vi kommer nära. Vi lär oss att förtrösta på varann. Och så blir arbetet starkt. Amen. Så är det i en familj också. Ju mer man pratar tillsammans, ju mer man fördelar uppgifter, ju mer man lär sig och arbetar tillsammans mot de mål som man har, ju starkare blir familjen. Och ju mer växer familjemedlemmarna upp tillsammans. För att vad Moses kanske inte såg, att det fanns en gåva i honom som han inte hade upptäckt. Han har upptäckt gåvan att leda, hur det var att konfrontera farao. Han har upptäckt gåvan att gå först genom Röda havet. Och så säger Jethro, men det finns något mer, Moses. Du kan träna andra. Du kan ta dina händer, lägga det på någon, du kan be för dem. Du kan ta tid, sätta dig ner och förklara, dela med av din visdom. Och du kommer att se att det här kommer att ge massa frukt. Mycket mer frukt än om du sitter och gör detta ensam. Så försöker jag tänka i Moskva som pastor. Jag försöker ge min allra bästa tid till våra pastorer, till andra ledare. Vara tillsammans med dem, träna dem, dela vad jag har, lyssna på dem, arbeta tillsammans med dem. Så att vi får ett stort brett team. Många ledare och pastorer som växer upp runt omkring oss. Och kanske där är det vi bär mer frukt än någon annan gång. Det är så lätt att tänka att Gud... Att när Moses satt där från morgon till kväll med den här långa kön och pratade med dem. Att nu blir Gud ärad. För alltså, jag sliter ut mig. Jag är så trött. Och det här så, det känns så gott i hjärtat. Alltså. Och Herren, jag är en martyr för dig. Och så tänker vi liksom att det här ärar Herren. Men kanske Herren är mer ärad. När Moses tar ett steg tillbaks så stannar han en grupp män. Och säger, nu ska ni göra vad jag gör. Investerar han i dem. Och så sitter de många där nästa morgon. Och folket blir lyckliga. Arbetet växer. Amen. Det är Moses ära att han kunde lyssna till sin svärfar. Det är inte alla ledare som kan det. Men Moses kunde göra det. Ändå han var nummer ett i Israel, nummer ett i gamla testamentet. Så kunde han säga, men du har rätt. Jag behöver lägga om stilen lite. Jag måste tänka lite annorlunda i det jag gör för Herren. Och så gjorde han den förändringen med en gång. Och då blev resultatet jättebra. Och för det som kunde ha hänt, att Moses kunde ha suttit där jättelänge. Folk har blivit frustrerade. Och till slut har församlingen delat sig. Det går inte att vara här. Liksom. Man får ju aldrig hjälp med någonting. Och det kunde bli massor bråk. Och nu istället så blev det harmoni. Folket blev glada. Folket fick hjälp. Och Moses fick ett helt jättestort team av ledare som bar bördan tillsammans med han. Var en ledare som kan lyssna på andra. Och allt Guds folk sa. Amen. Låt oss gå till det andra Mosebok. Bara hoppa tillbaka ett kapitel, till det 18:e kapitlet. Och så ska jag läsa en annan historia för dig. Med samma tema, men lite annat innehåll. Det är när Israels ärkefiender, amalekiterna, attackerar dem i öknen. Det är väl inget folk i Bibeln som så strängt döms av Gud som amalekiterna. Det var liksom en slags ärkefiender till Israel. När de drog ut ur Egypten så väntade amalekiterna på dem. De väntade till armén hade gått förbi. Och så anfaller de folket bakifrån där kvinnorna och barna och boskapen var. De var fega och de var onda och nu kommer de igen och strider mot israeliterna. Och står det så här i vers 13 och framåt. Följande dag satte Moses, nej ska vi se nu, vad sa jag här nu? Det är 18 kapitlet och förlåt, 17 kapitlet och den 8:e versen. Här är det, Andra Mosebok 17:8. Sedan kom Amalek och stred mot Israel i Refadim. Då sa de Mose till Josua, välj ut manskap åt oss och drag ut i strid mot Amalek. Imorgon ska jag ställa mig överst på höjden med Guds stav i handen. Josua gjorde som Moses hade sagt till honom och stred mot Amalek. Men Mose, Aaron och Hur steg upp överst på höjden. Och så länge Moses höll upp sin hand hade Israel övertaget. Men när han lät handen sjunka fick Amalek övertaget.
när Mose händer blev tunga, tog det därför en sten och lade under honom. Och han satte sig på den. Sedan stödde Aaron och Hur hans händer, en på var sida. Så hölls han händer stadiga tills dess solen gick ner. Och Josua besegrade Amalek och hans folk med svärd. Amen. Så här var det som händer. Amalekiten anfaller och Mose säger, okej, okay, Josua, nu samlar du armén. Och så går du ut och strider mot dem. Och jag går upp på ett berg. Och så går Moses upp dit. Och så tar han då Herrens stav, som var ett symbol på hans auktoritet. Och så lyfter han den mot himlen. Och nu står det inte i Bibeln att han bad. Men jag tänker att han bad. Att det är ganska självklart att det var det han gjorde när han stod där. Han lyfter upp staven och ber för Josua och ber för striden. Och så länge han håller staven uppe i huvudet så går det bra. Och israeliterna, de vinner. Så när han tar ner handen då, så går det dåligt. Då får Amalek övertaget. Och vad gör Moses då? Jo, han lyfter handen. Förstår du? Så här måste jag stå. Men så går det då en timme, två, tre. Och så blir Moses trött. Och så börjar hans händer att sjunka. Och han försöker att hålla upp dem. Men han kan inte. Han orkar inte. Och händerna börjar att gå ner. Och när jag berättar nu det här för dig, så vet jag gärna, alltså jag lägger in lite egna tolkningar, okej, okay, i den här historien. Hur jag tror att Herre kunde ha gått för sig. Och när hans händer går ner så måste han välja antingen och hålla på själv eller be om hjälp. För att den andra principen är att ödmjukhet är förmågan att be om hjälp när du behöver det. Och i den här situationen när handen börjar gå ner, om vi liksom kunde vara där och titta på, så skulle vi säga: Moses, be om hjälp. Alltså du orkar inte det här själv. Dina händer är på väg ner. Och när de går ner så förlorar vi slaget. Och du klarar inte det här ensam. Inte ens du, Moses, klarar det här ensam. Och då kunde ju Moses ha tänkt så här: ja, men ska jag be om hjälp? Vet du vem jag är? Jag är Mose. Ingen känner Herren ansikte till ansikte som jag. Ingen på den här jorden gör det. Och det var sant, det var ingen som hade den gemenskapen med Herren. Ingen hade kraften som Moses hade. Ingen hade miraklerna som Moses hade. Och ska jag be brorsan, Aaron och Hur om hjälp? Hur skulle det se ut? Men jag är ju ledaren för hela arbetet här. Ja, men Moses, fattar du inte? Om inte du ber om hjälp så förlorar vi slaget. Och hur många slag har kristenheten förlorat för att ledare har varit för stolta till att be om hjälp? Hur många pastorer har fallit i synd, i uttröttade? Hur många ledare har fallit i synd med pengar, med kvinnor, för att man inte bad om hjälp? Jag skulle kunna ge en lista med namn och telefonnummer på människor jag har jobbat tillsammans med som inte är med oss längre. För på något sätt så gick det fel, men det hade inte behövt ha hänt så. Moses, jag vet att ingen talar med Herren ansikte till ansikte som du gör. Jag vet att du är chef, men du behöver också hjälp. För ingen av oss är kallade att strida och vinna ensam. Ingen av oss. Ingen av oss är stark nog till att hålla hela vägen ensam. För att vi är ett folk. Och vi är en familj. Och ingen talade med Herren ansikte till ansikte som Moses. Men Moses var också mer ödmjuk än någon annan människa på jorden, står det. Och därför så, när det blir tungt, när frestelserna blir för stora och du känner att du börjar tappa kontrollen, be om hjälp. Gå till din pastor. Gå till en syster, till en broder. Ring till din vän
och säger, jag behöver hjälp. Jag behöver öppna mitt hjärta för någon. Men jag försöker hålla händerna uppe, men jag orkar inte. För det är inget farligt med det. Till och med Moses orkade inte att hålla händerna uppe hela vägen. Och därför så mitt i striden då, om det nu var precis så här, så hör vi de här välsignade, livräddande orden när Moses vänder sig om och säger, hjälp mig, jag orkar inte ensam. Tack Gud att han gjorde det. Tack Gud att han inte tänkte att, ja men liksom, här ska jag hålla på själv, jag ska klara det här. Och som de förlorar slaget då, ska han kunna ha gett skulden till Josua. Han är eländiga soldater här, alltså ni slappa, dåliga fighters. Men sen innerst inne visste, problemet var inte Josua, problemet var mig. Problemet var min egen stolthet. Att jag inte kunde ödmjuka mig och förstå att jag klarar inte det här ensam. För att sann styrka är att förstå att vi alla behöver hjälp. Och att man aldrig skäms. Att man aldrig håller tillbaka och ber den hjälpen. För att där är det stoltheten ligger. Där är det stoltheten fäller människor. Pastorer, ledare, kristna. För att man tycker man ska klara det själv. Isak av Nineve, en av kyrkofäderna, han sagt något sånt här. En man som känner sin synd är större än den som uppväcker en död. Det finns dagar när det är sant. Det finns dagar när det är viktigare och kunna göra det. För alltså, varför ber vi inte om hjälp när vi verkligen behöver det? Så det är för att stoltheten är människans ursynd. Stoltheten är det som fäller predikanter och församlingar, som delar när det inte behöver att hända. Och för att vi vill så gärna ha rätt och vill så gärna säga när striden är över att jag vann, och jag vann själv. Jag höll staven uppe. Nu får Moses dela äran med Hur och med Aaron. För Moses spelar ingen roll. För han var aldrig kallad att göra det ensam. Det står i ordspråksboken. Eller något liknande. 16:18. Att stolthet går före undergång. Och högmod går före fall. Och det är så otroligt. Det sista som händer innan en tjänst faller. Eller en människa på något sätt kanske faller i synd. Eller något liknande. Är att det var någon där som kunde ha hjälpt. Det kunde vara någon där som kunde ha stått vid sidan. Var det en Aaron eller var det en Hur bredvid? Men personen tänkte, nej, jag ska klara det här ensam. Så blir det för sent. Så går händerna ner och så förlorar vi slaget. Stolthet går före undergång. I Galaterbrevet, det 6:e kapitlet och den andra versen. Så säger Paulus, bär varandras bördor så uppfyller ni Kristi lag. Kristi lag, vad är det? Jo, Kristi lag är väldigt enkelt, att jag har inte den kraften jag behöver att bära alla mina bördor. En del kan jag bära ensam, men inte alla. Jag behöver dig, jag behöver din hjälp, jag behöver dina förböner, jag behöver dig att prata med. Jag behöver att lyssna till dig. Och du behöver mig. Det är Kristi lag. Han delar ut sin nåd mellan oss. Han ger ingen av oss all styrka vi behöver hela vägen för att klara alla frestelser, alla påkänningar och alla svårigheter. Kristi lag är att vi är en familj. Att vi är ett team. Att vi är en kropp som är sammanvävda i honom. Och att vi bär varandras bördor. Moses, han kunde ju ha sagt så här när händerna gick ner. Gud, nu finns det två lösningar på det här. Det ena, att du ger mig kraft så att jag kan lyfta händerna hela dagen. Eller att jag behöver och be om hjälp. Och jag föredrar den första. Jag föredrar att du ger mig kraft nu.
jag är övernaturlig styrka så jag kan hålla händerna uppe. Och så säger Gud nej. Jag gör inte det. Nej, men varför inte det, Gud? Men då måste ju jag ödmjuka mig. Jag måste ju vända mig till brorsan och säga hjälp mig. Och så säger Gud, ja precis. Det är mig välbehagligt. När den största och främsta av oss säger, jag klarar det inte ensam. Jag behöver en bror att prata med. Jag behöver be med någon. Jag behöver öppna mitt hjärta för någon. Det är någonting som i himlen smilar och öppnas av nåd över oss. Det är Kristi lag. Amen. Och så vill Gud att vi ska vara. Och så har han tänkt om våra liv, om vår resa genom den här världen. Och kom upp och ta pianot här bakom mig. Och i första Petrusbrevet, det femte kapitlet, och i den femte versen så står det så här. Lyssna här, första Petrusbrev 5:5. Likaså ni yngre, underordna er de äldre. Och ni alla klä er i ödmjukhet mot varandra. Till Gud står emot den högmodiga, men det ödmjuka ger han nåd. Amen. Och jag kan föreställa mig, jag tänker på det många gånger, hur det kan vara om kanske jag då som pastor och har det tufft på något sätt och strider med någonting eller ja, något som styrka som inte är där. Och när det bryts i mig, vad ska jag göra här nu? Ska jag hålla på själv? Herre, hjälp mig. Eller ska jag ringa och Oleg eller Christian eller dig? Åka till någon och säg, hjälp mig. Och när jag då ödmjukar mig, säger jag, nej, jag behöver dig här nu. Så fröjdas himlen. Det här var bra. Det här gillar vi i himlen. Vänder en ängel säger till Jesus, säger, Kristi lag det där. Ja, vad säger Jesus? Det här är Kristi lag. Kristi lag. Så ger han den ödmjuke nåd. Nåd. Nåd att stå. Nåd att övervinna. Nåd att klara sig hela vägen. Matteus 5:5. Saliga är de ödmjuka. De ska ärva jorden. Saliga är de ödmjuka. De ska ärva jorden. Saliga är den som förstår att jag beror också av andra. Jag måste arbeta med andra. Jag måste dela med det jag har med andra. Jag måste lyssna till andra. Salig är den som kan be om hjälp när han behöver hjälp. Han kommer att ärva jorden, sa Jesus. När andra är borta står den ödmjuke. När andra har försvunnit så är den ödmjuke ledaren. Han är fortfarande där. För han har lärt sig, så är Herren. Och så har han kallat mig att leva mitt liv. Så har han skapat sin kropp, sin församling på jorden. Och så är det, eller det är det som de här berättelserna försöker att lära oss också. Man kan ju undra, varför står den här berättelsen i Bibeln om Moses? Ja, men Moses han är ju så häftig och alltså, han delar Röda havet och konfronterar fara. Och, men varför ska man läsa om att hans händer blir trötta? Jo, men här står i Bibeln för att du ska förstå att den bäste av oss blir trött ibland. Och behöver hjälp. Den starkaste behöver säga, Aron och Hur, kom och hjälp mig. Så inte du ska tycka att det är något speciellt eller något nedlag eller något konstigt för att det är så. Men att tvärt emot så äras Gud när vi lever på det här sättet. Så finns det såklart en annan sida av det här, och det är ju att jag måste också alltid vara redo och lyssna på dig. Och när du behöver hjälp och komma till dig och vara din bror, din pastor, din vän, din son eller vad jag är. Och ibland så tänker man ju ofta att vad,
ja, vad ska man göra bland människor kommer? Man kan känna sig så hjälplös. Men vet du att när vi kommer tillsammans, där är nåden. Han ger den ödmjuka nåd, står det. Vet du, jag hade när jag blev insatt som pastor i Moskva för 20 år sedan. Inte många som vet det. Men det, alltså, den sommaren som pastor fick några händerna på mig och insatte mig. Christian åkte tillbaka hit och började som missionsledare. Så som hela helvetet kom emot mig. Det var ett sånt mörker som är svårt att beskriva. Så jag somnade, citerade Bibeln. Vaknade, citerande Bibeln. Bara förklara mig en dag till. Det var, bara kom emot mig. Och till slut så tänkte jag måste göra det. Så jag åkte upp till då, han som var pastor i Uppdal, i Hans Rockstad den sommaren. Och så bara berätta och hur det var. Och han såg på mig och så visste inte helt vad han ska säga. Och så sa han, men Masoura, Gud har omsorg om dig. De orden satte mig fri. Gud har omsorg. Ja, men det har han. Amen. Ibland liksom, du inte bekymra dig så mycket. Men vad ska jag göra? Hur ska jag kunna hjälpa? Bara var där. Så är den heliga ande där. Han är i gemenskapen. När jag flyttade till Moskva första året som vi bodde där inne, så var jag bibelskolelärare. Jag hade massa counseling med bibelskoleeleverna hela tiden, varje dag. Och jag har glömt alla counselings bortsett från en. En counseling jag kommer ihåg, för den var så speciell och inte särskilt rolig. Det var en flicka som hade problem, hon bara fick träffa en av bibelskolelärarna, hon fick träffa mig. Och så började hon att berätta om hur eländigt livet var. Och allt var eländigt, alltså ekonomin och allt det ena och det andra. Och jag försökte i början att ge lite råd, men det var inte mycket jag kunde säga. Så började hon att lipa. Och så började jag lipa. Och så satt vi och båda grät. Och till slut satt vi och grät en halvtimme tillsammans. Och så var counseling slut. Och jag kommer ihåg, jag tänkte, men gode Gud Mats Ola, liksom, åkte du från Norge till Ryssland här för att sitta liksom och gråta med människor? Och det var så speciellt. Så jag kommer ihåg det. En av de sista mötena i Moskva innan den här sommaren, åkte till Norge, kom en kvinna bort till mig. Så säger hon så här, Mats Ola, kommer du ihåg mig? Nej, så är jag inte. Vet du, jag gick bibelskolan 1996 och du hade en counseling med mig. Och jag började berätta om mitt liv och så började jag gråta och så började du gråta. Och så satt vi och, ja men det är ju du, sa jag. Det är ju du lever. Och så säger hon så här, jag är här idag. Det var 22 år sedan. Och så säger hon, den halvtimmen räddade mitt liv. Wow. Och nu var hon någon sorts bibellärare. Och så säger hon, det här är mitt främsta exempel på counseling. Som jag undervisar. När du grät med mig en halvtimme. Han ger den ödmjuka nåd. När vi öppnar upp. Du behöver inte vara utbildad psykolog eller teolog. Det är bra att vara det också. Men det är någonting när vi kommer till varann. Han är i gemenskapen. Aron och Hur, kom igen nu. Klart det, Moses. Vi ska vinna slaget. Upp med händerna. Så stred de till solen gick ned. Och de besegrade Amalek. Och Gud, Moses byggde ett altare till Herrens ära. Och sa Gud, och bara Gud, vann striden för oss. Och allt Guds folk sa. Amen. Låt oss ge Herren en stor applåd. Amen. Men stå upp tillsammans. Ska ta en liten stund då. Och be, bara låta dessa bibelorden bara sjunka in i oss. Men jag sa lite annorlunda kanske här på förmiddagen. Men det här är väldigt mycket också en del av min personliga vittnesbörd. Det är så det är. Och jag tror verkligen på det att i den trosanda som vi lever, som vi kan förstå vad sann ödmjukhet är, så kommer vi att ärva jorden. Vi kommer att vara där hela vägen. Fullföra det Gud har kallat oss att göra. Och förstå hur mycket vi behöver varann. Församlingen, Guds familj. Ju mer vi förstår det, ju mer kan vi göra för honom. Tackar dig Herre för den här förmiddagen på Livets ord. Tackar dig Gud för alla som kom hit för att ära dig idag. Tackar för den heliga ande.
Och jag ber nu Gud i Jesu namn att du bara ska komma över oss på avslutningen av den här förmiddagsmötet. Tala till oss, uppmuntra oss Herre. Befria oss Fader och glädja oss. Låt oss förstå Gud hur din familj är, hur ditt rike är Herre. Tack för styrka, tack för trons anda. Tack för ödmjukhet. Tack att allt finns i dig. Allt som vi behöver. Halleluja. Låt oss sjunga någonting. Tillbe dig. Who the sun sets free. Oh, it's free. Några minuter till tillbedjan och bön. Och vi har inte tid nu här i förmiddag och individuellt betjäna många människor på olika områden i livet. Men jag känt ändå att du ska göra så här att om du är här och du känner att du bär på någonting som du behöver att dela med någon annan, men du har liksom inte gjort det, så som ett tecken på alltså jag här är Gud och jag vet att du hjälper mig, men jag vet också att jag behöver hjälp från andra, jag vet att jag behöver styrka från andra, och jag bara bryta det här över livet mitt, så vill jag bara att du ska komma fram här. Ska vi ta och be för dig, välsigna dig och be för den situationen, men kanske bara lite kort, men ändå lyfta dig upp inför Herren. Eller kanske det är så att du känner att du behöver lägga upp någonting i vad du gör för Gud. Du måste arbeta mer med andra. Du kan inte bara göra någonting, du måste träna någonting. Du måste dela med dig och få upp andra människor runt omkring dig. Om det är så också, kan du bara komma. Ska vi ta och lägga händerna på dig och be för dig. För att jag tror när ordet har blivit förkunnat så finns det också en smörjelse i mötet här nu för att betjäna människor. Och om det är så, så när vi fortsätter sjunga nu, så bara kom fram här. Bara står här. Som ni predikanter som är här. Vi kan bara, amen, pastorer. Alla pastorer som är här. Kan vi bara, amen. Be för dem som står här. Och välsigna dem. Och tro att Gud, amen, ska börja och verka. Halleluja. Halleluja. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Amen. Amen. Sjunger vi.